längre, tycker jag. Jo, vi vet. R I K A. Kan du filma här, Maga? R D. Kolla här. Nej, men. Hon är en jävla råtta. Det är min fråga. Nu börjar knacka väggarna. Knacka väggarna. Det var konstigt mitt i natten. Hej, vad det går då. Nej, någon knackar väggen. Jag har tyst. Någon knackar. Jag har någon knackar väggen. Johanna, du också! Johanna, vad fan du kommer! Johanna, vad ska